Hej på er! Hjärtligt välkomna tillbaka till min kanal. Det är dags för en ny video. Idag är det dags för ett pyssel. Och idag ska jag testa den här Pearl Dough Unicorn. Den här har jag köpt på Panduro. Alltså jag tyckte den var så himla himla söt så jag kunde verkligen inte låta bli. Och så har jag liksom matchat här med lite så här unicorn slingor i håret. Och sen lite så här lila. Perfekt till dagens video. Så vi ska alltså göra den här unicornen. Jag har aldrig gjort med sån här lera, det är sånt som torkar. Så att jag är verkligen super nyfiken på resultatet. Och självklart, som alltid, har ni chansen att tävla om den här. Det enda ni behöver göra är att prenumerera på kanalen, tumma upp den här videon och droppa en härlig kommentar om varför just du ska vinna. Så kommer jag dra en lycklig vinnare en vecka efter att jag har laddat upp den här videon. Ni kan tävla på YouTube och ni kan även tävla om den här på Thomas och min gemensamma Instagram, Thomas och Malin, där vi lägger upp alla tävlingar. Och har ni inte tittat och spanat in våran huvudkanal, Thomas och Malin, så får ni jättegärna göra det efter den här videon. Där finns det massa tokigheter och roliga videos att titta på. Det finns inte så mycket mer att säga än så att vi sätter igång med dagens pyssel. Så här har vi fått en påse med den här leran som vi ska använda oss av. Och sen är liksom den här en färdig mall. Så här ser den alltså ut nu. Och det är den här som vi ska designa till våran egen supercoola unicorn. Och vi har fått med oss en liten beskrivning. De är alltid väldigt bra att följa så att det blir liksom rätt när man håller på och pysslar. Och på baksidan då så står det lite hur man ska göra så att den här blir så bra som möjligt. Det är så himla bra med de här instruktionerna att man kan verkligen följa det här steg för steg. Så att det kommer jag verkligen göra för att den här ska bli magisk, den här unicornen. Så här är alltså den här leran som man får med. Så det är två stycken rosa sådana här burkar. Och sen har vi en lila. Och sen har vi en som är gul och blå. Och sen har vi en som är både vit, orange och svart. Så det är det vi har att jobba med. Och sen har vi det här lilla verktyget som ska underlätta oss att designa den här unicornen. Alltså det här är så himla spännande. Jag älskar verkligen pyssel. Och sen är det ju en unicorn och de är ju så himla söta. Så steg ett är alltså att vi ska ta ut de här lerorna ur burkarna. Så ska vi rulla ihop dem till små bollar. Så det här är alltså sån här självtorkande lera. Så den här kommer alltså stelna sen. När den är klar, så det tar ju säkert en liten stund. Så att den kommer vara helt torr så att den inte går sönder och allting ramlar loss. Så jag tänker så här, vi börjar med den här rosa leran. För den ska vara liksom över hela den här unicornen. Alltså jag är jättenervös. Jag vill ju verkligen lyckas med den här så att den blir så fin som möjligt. Så här ser den här leran ut. Den här är ju super rosa. Så den här ska vi alltså klä in hela den här så att den täcks helt av den här leran här. Så vi får helt enkelt börja med att typ så ta små bitar i taget. Och så får vi trycka ut dem ordentligt. Och sen ska vi, åh gud vad nervöst. Oh, jag vet inte var jag ska börja någonstans. Vi sätter helt enkelt igång så att vi trycker liksom fast den här på den här så får man verkligen trycka ut den. För det är verkligen, de här två burkarna ska liksom räcka till hela den här modellen. Ni får jättegärna droppa en kommentar om ni har testat något sånt här dough-pyssel. Eller ni kanske har testat just den här unicorn-grejen. Alltså ser ni? Så här långt har jag kommit så jag har gjort liksom huvudet och ner en bit på halsen. Så här långt har jag kommit nu så jag har liksom kommit ner mot bröstet på väg ner mot benen. Jag har lite kvar här på nosen. Men så här ser den ut just nu. Så jag tänker så här, jag kör på en liten stund och när jag kommer tillbaka då har jag liksom gjort klart hela den här rosa delen. Och sen ska vi liksom börja på ögonen, där hornet och alla andra små detaljer. Jag kommer tillbaka alldeles strax. Jag är precis klar med allt rosa på den här unicornen. Alltså kolla vad fin den blev, jag är så nöjd. Så då är liksom den biten klar. Nu ska man alltså göra små söta öron.
Vi ska göra en liten mun på den här med hjälp av det här verktyget. Vi ska göra ett litet unicornhorn. Vi ska göra små söta ögon. Och vi ska göra hår och vingar. Ett himla pyssel, men det är jätteroligt. Och vi ska göra små näsborrar också. Så här har jag alltså gjort två stycken små öron. Och de här ska på lite orange, sån här självtorkande lera också. Och nu ska vi göra små, små näsborrar. Alltså det här är väldigt, väldigt pilligt. Jag vet inte om ni ser, men nu har jag i alla fall gjort en mun och sen har jag gjort små, små näsborrar på den här unicornen. Så nu ska jag ta lite sån här orange lera här och lägga i öronen. Så nu börjar jag sätta på mina små öron här som jag har gjort till min unicorn. Alltså ser ni, jag är så stolt. Nu har den fått öron, sen har den sina näsborrar och sin lilla mun. Nu ska vi göra ett par ögon. Vi öppnar upp den här leran med gult och blått i. Det här håller alltså på att bli två stycken ögon. Så jag kommer behöva göra vita såna här, blåa och svarta. Och så olika storlekar för att få liksom lite effekt på mina unicornögon. Det är ett helt otroligt pill med de här ögonen. Ni ska snart få se hur det ser ut. Men jag är verkligen jättestolt. Okej, är ni beredda? Alltså jag måste visa er här. Alltså jag är så stolt. Det har varit så pilligt. Kolla! Den har fått ögon. Alltså ser ni hur söt den här unicornen är? Så nu är det alltså håret, den här färgglada manen kvar. Vi ska göra en svans och sen några vingar till den här. Alltså hur cool? Här ser ni mitt lilla horn. Och sen ska vi göra ett litet hjärta som ska sitta högst upp på toppen på det här. Det var inte så lätt att göra ett hjärta som jag trodde, men jag fortsätter försöka en liten stund till. Nu har den fått sitt lilla horn och högst upp här på ska det vara ett litet hjärta. Jag hoppas att jag lyckas med att göra ett lilla litet hjärta. Så nu är det bara håret, vingarna och den här fina svansen kvar. Nu har jag gjort mitt lilla hjärta och satt på det på mitt lilla unicornhorn högst upp. Alltså den är ju så fin, åh. Så nu är det bara att fortsätta och dekorera den här lilla fina unicornen. Min fantastiska frisyr är klar, alltså hur cool, kolla på det här regnbågshåret, det blev ju superfint. Så jag tänker så här, jag är ju klart det sista och när jag kommer tillbaka då är jag helt klar med den här unicornen och då ska ni få se resultatet. Jag är äntligen klar med min unicorn, alltså jag är så nöjd. Så nu ska ni få se, den gömmer sig liksom bakom den här lådan, okej? Okay? Ett. Två. Tada! Alltså, wow! Kolla hur cool och fin den här blev. Jag är super ny. Och jag har fått till vingarna så att det är lite prickar. Det är en fin regnbågsman. Och hornet. Och ögonen blev så himla söta. Så nu är den helt klar. Så nu ska den bara torka också. Ja, jag är kanonnöjd med det här pysslet. Det var jätteroligt och det var lite pyssligt. Det tog faktiskt längre tid än vad jag trodde. Men resultatet är ju helt fantastiskt. Och den här har ni chansen att tävla om. Så glöm nu inte att droppa en kommentar varför just du vill vinna den här. Tumma upp videon och prenumerera på kanalen. Jag hoppas att ni gillade dagens video. Ta hand om er allihopa. Kärlek, puss och kram. Hejdå!